nummer 6, Marie Ryman, genom Koffin och där genom vattenhindret. Båla fortsätter felfritt nu över hinder nummer 7, Risspetsen. I startgroparna ligger Therese Järn för Shakiri. Där går hon tyvärr och det är då klassens ledare. Hon har 43,5 straff från gårdagens dressyr och hoppning. Båla och Enya även felfritt över hinder nummer 8, Gran Koffel. Therese har Fredrik hoppat in nummer 82 samtidigt som har målgång för start nummer 220, Marie Ryman och Lastrelli. Här ser vi Therese. Genom Koffin, inga problem. Händer upp mot vattenhindret. Therese är alltså den här klassens sista start från Magnus. Sista start i 100 meter.